han inte spelat på 3 Jättebra med. Har du spelat 3 veckor? Först spelade han i 60 år och sen fick han ett avbrott på 3 veckor. Ja, han opererade sig för 3 veckor. Jag har spelat i 70 år nästan. Ja. Han arbetar på Transportstyrelsen. Berätta nu kortfattat om vad du har varit med om. Jag är från en tankbil. Oj, i personbil eller? Ja. Oj, och du sitter här. Det gratulerar, tänkte jag säga. Ja. Ja. Ja.